Välkomna allesammans hit till julkalendern 2011 och sosse.tv. Idag den 15 december så är det lite speciellt julklapp och, som vi ska dela ut, Nisse. Roffe? Ja, det är jag det. Den här julklappen, Nisse, vem ska ha den idag? En politiker. En politiker igen, stackare. En minister. En skolminister. Som håller på med framtiden. Okej, det är Jan Björklund då. Han kan behöva ett tröstpris. Det kan inte vara lätt för honom att ha Europas sämsta skola. Nej, när vi är ett av de datortätaste länderna i världen och ett av de mest framgångsrika länderna när det gäller innovativa produkter. Och då hela tiden vill han ju ha en bättre och bättre skola och ändå är vi bland de bästa i världen. Han måste ju få tröstpris. Han ska lyfta sig bakom och trösta sig och tycka att jag gjorde ju allt. Och det blev ingenting? Nej, det blev bara skit ändå. Nej, men det är sant. Han tycker ju att svenska skolan är helt kass. Ja, jag tycker lite synd om honom när Sverige är så bra och han inte liksom lyckas. Jan Björklund, du får en nallebjörn av oss. Sov gott. God jul.